Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Skatchers metallåtervinning. Och Gräsdalens däckservice i Karlstad. Det kom en stor publik till det traditionsrika långfredagstravet som äntligen var tillbaka efter 2 års uppehåll på Färjestadtravet i Karlstad. Och dryga 4000 i publiken fick se ett fantastiskt lopp och ett nytt banrekord av hästen San Moteur som kördes av Björn Goop i dagens huvudnummer, Prins Carl Philips jubileumslopp. Trav, berätta vad du tycker om trav. Ja, men det, en sån här dag är det helt kanon. Och jag fick jobb idag också. Jag har kört hela dagen, började i Blåkulla och nu gör jag det sista ströket här. Sen är dagen slut. Och jag är slut. Hur länge har du hållit på med trav? Sen var 14. 14 år. Sen var det, ja, du kommer ju inte uret. Vilken trevlig långfredags eftermiddag. Ja, det här är efterlängtat. Får jag verkligen... Och det är ju himla roligt att det får se så mycket folk. Du har gjort med travet hur länge som helst. Vad säger du om utvecklingen? Ja, det är väl på både och. Det är ju det gamla gardet och jag vill ju se totoluckor och allt. Men den är väl för gammal för det helt enkelt. Ja, men en sån här gång måste ju stärka självförtroende för hela travet. Ja, det vet du att det gör. Det gör det, absolut. Så att, och det... Tiden är ju framåt så att säga, så det finns väl inget annat att vänta på. Och det var en riktig kanon här som går på arbete som visade upp också. Verkligen. Det var otroligt bra gjort tycker jag. Slaven till slut i döden som inte annat. Så att, nej, det är allt heder åt dem. Känner du till många eller alla de här gamla kanonerna och så där? Är det någon som då som är en riktig gammal favorit? Nej, inte så här på rak arm. Men du vet, en annan var med på Lillmavel och kompani. Och det är ju en som sitter i hjärtat. Absolut. Kalle Jeppsson, stallbacken här. Hur har dagen sett ut för dig? Ja, det har varit... Vad jag har kört? 2-3 lopp har jag kört. Och det har varit i stort sett bra placeringar som förväntar med de hästarna. Lite mindre betrodda hästar, men det, vi får vara nöjda så här långt. Härligt långfredagsdrag också. Mycket publik. Ja, jättekul att det har kommit så mycket folk som har gjort och det är fint väder och solen skiner så att det är bara positivt allting. En sån här dag, där är det ju väldigt, väldigt bra sport också. Ja, absolut. Vi fick se San Moteur precis här. Kul att han hemmahäst fick vinna och på det sättet han gjorde det med. Det var verkligen imponerande. Vad ser du annars om travet nu för tiden? Ja, men det är ju nu säsongen börjar på allvar. Det är ju så lite, de här lite större loppna. Så att det är väl allmänt positivt inom travet, det tycker jag. Och alla som håller på med att trav, vintern kallt och så blött och så kommer det här. Ja, men så är det. Så att det är klart, alla tycker det är lite enklare allting nu när det är bättre väder. Och ja, många har trimmat hästarna nu över vintern och nu ska de börja starta. Så att det är spännande tid framöver. Blir du också lite laddad så här när det börjar bli sommar när du ser de bra hästarna komma ut? Jo, men så är det ju. Det är klart att det är ju som en lång säsong för alla, va? Och så att man får kämpa på vintern och hösten och våren sådär. Och sen är det ju, som jag sa, allting går lättare på sommaren och det är ofta bättre hästar i loppet också. Lycka till. Tack. Ja, Leif Eriksson, vi sitter i Smedjan här. Ni kommer igång med travet? Med travet många, många år sedan. Men Smedjan har jag väl haft här sedan i 7-8 år. I övrigt då, vad har du gjort annars inom travet? Jag var banmästare på Färjestad i 34 år. Vadå, de sa att Färjestad är den bästa banan i Sverige? Ja, men det kanske, ja. Det var väl rätt så hyggligt oftast. Vad är annars då travet idag? Vad säger du? Nej, det är väl inte detsamma. Det är svårt. Men det finns en del bra hästar runt om här, Goop bland annat. Jo då, det finns säkert rätt bra hästar, en hel del. Men det är synd att inte det är mer hästar inne på banor och så. Vad tänker du, trav? Det är ju lite familjärt, men det kanske blir lite mindre familjärt eller lite mindre folk på, eller mindre hästar på stallbaken. Ja, det blir det ju. Och så är det ju mindre publik än det blev. Det är ju tack för att också mycket att folk spelar väl i telefon.
Annars här då, vad, med sån här då, vad tycker du, vad tror du det här betyder för travet? Ja, men det är tur med väder och grejer, så det är väl jättepositivt. Och fina lopp är det ju. Har du någon, tror du att Björn vinner med sammotör? Ja, vi kan väl hoppas. Det är svårt. De bästa hästarna som du kommer ihåg härifrån genom åren då? Ja, det är väl Madison Avenue och Copiado. Det är bland det bättre. Håkan Arvidsson, det här var en alldeles extra. Ja, det var det faktiskt. För vi har gått och anat att det är riktigt bra. Va? Men att det skulle vara så bra, det kanske inte kunde fattas in. Det var ju bra som fyraåring här och kom upp som femåring här. Och så det här loppet, det var ett riktigt, riktigt tufft lopp. Ja, det var ett tufft lopp. Han var sjuk flera gånger i fjol och var ändå i toppen och slog så nästan att vinna. Hade lite otroligt stora drabbningar, va? Men nu har han hållit sig frisk hela vintern och det funkar helt perfekt hela våren också. Och den största travdagen på året här i Färjestad att få bjud på det här? Ja, visst var det så. Va? Och jag vet att Björn var otroligt nöjd med honom på Romer, va? Så jag hade lite aning på att han sa innan att han skulle köra fram och syna döden, så det gjorde han verkligen. Va? Ja, han kliver fram tidigt här och då tänker man det. Ja. Jo, det blir tufft första varv och sen fick jag ju nästan skräcken. Jag hörde 9-7 första varvet, va? Och tänkte att det här blir ju tufft i tredje spår och andra spår hela vägen. Men sen såg jag i sista svängen att han hade gått och kraftigt kvar. Banrekord. Ja, det är fantastiskt. Vad tänker du nu då? Det är ju 1,5 månad ungefär till Elitloppet här. Och det är ju en häst som sådana som bor och verkar runt här kan följa. Ja, precis. Absolut. Va? Och han är ju väldigt grön. Va? Det är hans 15-16 start i livet. Va? Så det naturligtvis är det tufft i ett Elitlopp. Va? Samtidigt som man, det kanske var en fördel också. Tack för att han är totalt obrukad egentligen som häst. Va? Så det, och han är under kraftig utveckling. Va? Så ja. Vi får se, vi funderar på det. Ja. Om man var bra på Romme, vad mycket bättre var han nu då? Jo, men vi visste att det var 20-30 meter bättre här än man var på Romme. För han hade inte gått ett hårdare jobb, va? Så han behövde verkligen loppet också. Vi funderar på Elitloppet i alla fall. Ja, absolut. Det måste man. Det måste du göra. Han går ju inte så långt ifrån världsrekord i andra tredje spår på inte helt optimala förhållanden. För det är ju ingen värme i luften ändå fast det är fint väder. Och vi har att göra på balans och vi har att göra på... Han går med fast bomull och fast huvud och alltihopa, så det finns mycket att göra på fortfarande. Stort, stort grattis. Ja, tusen tack. Ja, Ola Fredriksson, långfredagstrav. Ja, trevligt, otroligt. Det är en gammal tradition som är otroligt trevligt alltså. Ja, du ser ju själv. Det är fantastiskt. Du såg den här hästen som Björn Goop kör där och Arvidssons häst, det var en kanon. Håkan Arvidssons häst, sammantör. Ja, jag såg den i morse lite grann på löken och tidligare. Det är fantastiskt att se det. Håkan brinner för den här hästen och jag kan inte säga att jag känner Håkan, men det är fantastiskt kul när en egen tränare är så får vinna sånt lopp och det är inte en skräll, men jättekul. Annars då, VB 93-98, håller du på något med bandy fortfarande? Ja, jag håller på lite grann, jag dömer ju bandy och sådär och tycker det är jättekul. Jag har ju saknat bandy en liten tid, men nu är jag tillbaka och dömer faktiskt och det är fantastiskt roligt. Kan Karlsson, travbanechef här. Vilken sport ni har haft? Ja, fantastisk. Banan är toppskick. Vädret är med oss. Det finns nästan inget snabbare än såna här vårbanor. Det är bra fukt. Det är varmt i vädret. Ja, det var ett fantastiskt lopp. Och det var faktiskt första hemmasegaren i det här loppet sedan 1996. Och det här är ju som vi säger, det kom ägaren också, Håkan Arvidsson. Det är ju som vi säger, vi vill ju att det här ska vara vägen till Elitloppet. Och nu visar hemmahästen sån motör att han har det att göra. Sen är jag inte säker på att man vill gå dit, men han platsar ju. Det har ju pratats om att han skulle komma hit här de senaste veckorna och vädret har varit lite. Men så kommer hästen hit och så kommer vädret på samma gång. Det är ju så här det ska vara en långfredag. Ja, vi har ju inte haft ett långfredagstrav sedan 2019 på grund av pandemin. Så vi kände oss lite ringrostiga och lite undra hur det här skulle bli. Men det här är över våra förväntningar, både sporten och publikt och allting. Så det är riktigt toppen då. Sporten generellt här då, vad säger du om den? Ja, jättebra har det varit. Vi fick ju ett banrekord till här bara direkt i loppet efter för kallbloderna. Och vi har ju ett par riktigt vassa lopp kvar också. Så... Men alltså, det här med tider är ju inte det viktigaste. Det är att folk trivs och att kuskar och hästar bjuder till på show. Och det har de verkligen gjort idag. Det kommer att
folk var kanske lite oroliga om man skulle komma på travet här efter några år, inte varit något, men det här var ett statement. Ja, men det var det. För två veckor sedan satt vi med en halvrisig väderprognos, några grader plus och lite regn, och nu har det spruckit upp och blivit en kanonvår dag, och folk har ju längtat hit, och det, jag är jättetacksam måste jag säga. Vad säger du, nöjd? Ja, jag är jättenöjd. Vad säger du om den här långfredagen? Ja, helt fantastiskt, och den här hästen Björn hade här idag, det var det värsta jag sett faktiskt på väldigt länge, så att det kan nog vara ett vinnare i Elitloppet, tror jag faktiskt, så bra han. Ja, det är stort att man kan vara där och utmana bara. Ja, absolut. Men det lopp han gör, tre spår i första kurvan upp i döden, så vinner på 9-4, det är helt sagolikt. Du har hållit på med trav i många år, berätta lite. Ja, jag har haft många hästar genom åren, och ja, vi har haft med Stig Sjögren och Bengt Oltorp som har hjälpt till att träna här, så att men vi har haft många framgångar, fina hästar. Ja, är det några speciella som ligger där varmt om hjärtat? Ja, det är väl Montenjo, Ohio Launcher, Polar LB och Opus Lavec, och ja, det är många bra hästar vi har haft faktiskt. Det är några stycken. Hur är det att vara hästägare idag? Ja, vi har väl minskat ner lite grann på det här, men vi har ju en så am där, och sen hade vi en häst med ett start idag, Super Express SV, han var ju fyra, gjorde ett jättebra sista varv här och från kön, och nej, vi är jättenöjd med hans prestation idag. Härligt här också när det inte varit ordentligt långt till fredagstrav, att det kommer så mycket folk som det gör. Ja, det gör det, också kanonväder och allting, så det är ju verkligen folkfest, va, så att det är helt fantastiskt. Bra sport. Mycket bra sport på hög nivå här idag, verkligen. Så det trevligt. Brukar det vara det här långfredag, va? Ja, absolut. Absolut. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Skatchers metallåtervinning och Gräsdalens däckservice i Karlstad.